Hej, mitt namn är Yusuf Saleh och jag är med projektet Ge tillbaka och därmed stöttar jag en aktion som kommer att hållas i Hjällbo. Det är viktigt att alla engagerar sig i detta viktiga arbete för att stötta ungdomar i Sverige. Jag kan och vill vara med. Frågan är, tänker du?